Nej, men det känns bra. Det går framåt. Jag har tränat fullt i nästan 2 månader, ska jag säga. Har kunnat sparka bollar, kunnat sprinta mer som jag inte kunde tidigare. Kunnat göra de här momenten som har hindrat mig tidigare. Så jag tycker definitivt många stora kliv framåt. Så det är skönt för kroppen, skönt för huvudet framförallt. Mina förväntningar är en tuff bortamatch och vi kommer med 2 starka vinster nu i bagaget och där kommer vi definitivt ge oss styrka till att göra en bra match imorgon. Det är mycket folk, stort tryck från läktaren. De kommer elda på sitt hemmalag och vi kommer göra allt vi kan för att störa dem igen sen. Ja, nej, det är sjukt tråkigt att tappa August. Han är en väldigt frisk fläkt i gruppen. Han kommer alltid med ett leende på läpparna, bidrar med energi och är liksom en underbar person. Så det är ett stort tapp för hela laget egentligen. Sen så tycker jag att jag, Tommy och Karim, alltså hela den gruppen, även August då, är väldigt roliga att jobba med. Vi pushar varandra, vi peppar varandra och liksom det är bara good feelings till varandra, så det är jättekul att jobba med dem.